För det jag förmedlar i mina texter, sitter med pennan i handen och dricker versen. När jag skriver mina texter är det någon som diggar versen. Får en bild på Snapchat och det är från Nexet. Hon är den enda vän jag har som är bra att ha i en stad. Men vi skriver till varandra varenda dag. Lyckas aldrig att få till den träffen som hon sa. Men vem är jag? Ta dig upp när du ramlat ner. Dags att skina upp som en star. Mår du dåligt blir det bättre snart. Jag är ett levande exempel. Rappen hjälpt mig många gånger. Det är ganska simpelt och så enkelt när man sjunger på den sången som spelas på radiostationens kanal. Ingen som vill ha mig i ett skivbolag. Media backar bak och tar ett steg tillbaks. Jag undrar vad och när och hur och vart som tidigt tar. 18 år har gått, musiken den lever kvar. Tänker mest på cash för mina tracks, men det är normalt. Min karaktär i min karriär har inte suttit fart än idag, men har en plan. Drömmer om att vakna upp och gå viralt. Kändis över en natt är mitt citat. Ta mig en promenad i Lillehammer City. Det blåser kallt 5 timmar från my hometown. Oh my god. Och ett tag ville jag hoppa från ett tag. Var så jävla trött på allt, jag kände mig så svag. Jag kände redan där att en förändring måste ske. Och det är nu. Ska ta det till en ny nivå. Musiken och lyriken rinner i mitt blod. Melodier i mitt huvud ekar så som i en skön låt. Ni kommer inte bli av med mig så lätt, för jag väntar på en stående applåd. När den röda mattan rullas ut, där ska jag gå. Allting handlar nu för tiden om rikemans barn. Silver och guld, diamanter, klockor, Gucci-märket. Givetvis massvis med cash. Allt jag begär är att bli signad av en manager.